Hej och välkomna till dagens video. Idag så kommer jag prova att göra en bullet journal för första gången. Boken som jag har är den här. Märket är, ni ser det där. Jag köpte den här online på en sida som jag kan länka i beskrivningen tillsammans med de flesta pennorna som jag använder. Denna har jag läst att den skulle vara bra för att den har extra tjocka sidor så att den skulle blöda igenom lika lätt. Jag har misslyckats med en del grejer, en del saker är jag nöjd med, men ni får se hela processen till hur jag gjorde då min första månad i den här kalendern. Det första uppslaget här så skrev jag ett litet citat, och jag hatar citat, alltså det är verkligen jag hatar verkligen citat, men jag ville fylla ut sidan med någonting, och det är ju ett lätt sätt att fylla ut en sida, så det fick bli ett citat. Och eller det är kanske inte riktigt ett citat, jag tog det från någon låt, tror jag det var, jag sökte typ bara på höstlåtar tror jag, så kom denna fram, eller så var det ett citat, jag vet inte, men detta skrev jag i alla fall. Jag skriver så jävla fult, så det är svårt för mig att få texten att bli snygg. Men jag tycker ändå jag lyckades helt okej. Detta blev egentligen första sidan för september. Och jag valde att göra det ganska simpelt med de här svamparna. Och sen lite löv och så då texten som ni kommer att se senare. Jag har gjort så här att exakt allting har jag skissat upp innan. Bara för att, alltså jag litar inte på mig själv. Jag kan typ inte göra någonting på frihand för det blir bara jättefel. Så jag skissar innan och sen så fyller jag i. Här på den här sidan så skrev jag vad vill jag göra, och här så tänkte jag ha liksom lite listor med saker som jag vill göra under månaden. Det jag kom på sen i efterhand är att jag inte har så mycket ambitioner på vad jag vill göra på månad, så den här sidan var ganska så meningslös för mig. Jag fick inte jättemycket ut av den. Jag har skrivit upp kanske 5 saker jag vill göra. Så det kändes ganska onödigt att ha en hel sida till detta. Om jag ska göra om det här uppslaget så kommer jag göra en halv sida och så dela det med någonting annat. Men det är ju sånt man lär sig när man gör en sån här almanacka för första gången. Här gjorde jag även en dum grej. När jag la till den här röda färgen så tog jag någon sån här utblandningspenna. Och det blev alldeles för blött så det blödde igenom på andra sidan. Vilket gjorde mig ganska ledsen för att jag var väldigt nöjd med min första sida. Men det har blött igenom rött. På andra sidan här så ska jag ha foton i slutet av månaden. Så jag kommer skriva minnen. Och så kommer jag nog göra hela sidan svart. Sen när jag har klistrat dit fotorna. Jag kommer skriva ut foton från månadens gång. Saker som har hänt, saker som jag vill minnas. Jag gillar att titta tillbaka på foton. Så jag tänkte att det kan vara ett bra inslag i min almanacka. Så folk har alltid roliga saker att prata om när de gör såna här videos. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga.
Nu kommer vi här till ett annat uppslag och här har jag då en översikt över månaden. Och så har jag lagt till lite citat här från en låt som ni säkert känner till. Jag har faktiskt haft väldigt kul vad jag gjorde den här månaden. Jag har länge velat börja med bullet journaling, men jag vet inte, det här med att typ rita och skapa, det är jag tycker det är så jobbigt för att jag ställer alltid så jävla högt krav på mig själv på att det ska bli bra, och så blir det liksom inte som jag har tänkt mig i mitt huvud, och jag överskattar lite min förmåga till vad jag kan rita och så här, och då blir jag bara besviken på mig själv. Men nu när jag beslöt mig för att göra det här så har jag gjort väldigt simpla grejer som jag faktiskt är nöjd med det jag har gjort. Så det blir inte så här jobbigt som när jag typ brukar rita, utan jag kände ändå att jag blir nöjd och jag behövde inte tänka i efterhand att fy fan vad fult det här blev, utan jag tyckte ändå det blev ganska snyggt. Helt okej. Jag gillar svamparna. På denna sidan så kommer jag ha min månadsbudget. Och om ni blir kränkta över att se pengar och någon annans lön eller någonting, så skippa denna biten. Jag vet att folk kan bli väldigt upprörda. Jag fattar inte varför. Jag har inget problem med att ni får veta vad min lön var den här månaden. Men ja, jag brukar alltid skriva upp då vad jag får ut efter skatt, och sen så brukar jag skriva upp de här fasta avgifterna typ som jag vet att jag har, och ja, pengar som jag sätter in på olika sparkonto och så här, bara så att jag har koll, så att jag vet hur mycket som blir kvar av min lön sen när jag har satt in på alla konto som jag vill sätta in på, så jag vet typ hur mycket jag har kvar att leva på månaden, vad jag kan köpa mat för och annat skit som jag vill handla. Nu kommer vi till den här delen där jag tror att jag var nog full under hela den här tiden som jag skissade upp det. För liksom, för det första, vilket veckouppslag har 8 dagar? Vilken vecka har 8 dagar? Jag vet inte. Och vilken vecka börjar med en söndag? Det är ju bara min spontana tanke. Jag vet inte alls vad jag sysslar med här. Jag tyckte det blev snyggt här med de här svamparna som jag gjorde. Men alltså sen gick det fan bara ut, för ni kommer att säga, alltså jag gjorde så mycket fel, jag skrev så mycket fel, jag fick göra om så himla mycket. Och alltså nej, de här veckouppslagen var verkligen skitdåliga, och jag kommer att planera upp dem bättre tills nästa månad, för det här gick bara rent åt helvete. Jag har ju börjat ladda upp videos på min gamla YouTube-kanal. Jag tror nog att det är många av er som inte har fattat att detta är min andra kanal, för att ni typ är prenumeranter på båda mina kanaler och de ser typ likadana ut. Men detta är min gamla kanal, och det är helt enkelt för att jag råkade lägga upp en haul på denna kanalen, och sen så hade jag raderat filerna och så här, så det fick vara kvar. Och då tänkte jag att då kan jag lika bara fortsätta lägga upp saker på den här kanalen. För jag gjorde ju en ny kanal för att jag bättre ville hålla koll på statistik och så här. Och helt ärligt, jag bryr mig inte så mycket mer, så jag kan lika bra vara kvar på den här gamla kanalen. Mm.
här på detta uppslaget så ska jag göra en så här mood tracker. Så jag skrev mitt humör. Jag skriver typ alla grejer på svenska för att jag tycker inte om när man blandar svenska med engelska. Jag tycker det är jättefult. Så jag har liksom försökt att hålla allting på svenska. Så det fick bli mitt humör. Och så gjorde jag love och skrev alla dagar i månaden. Och sen så kommer jag fylla i de här i olika färger beroende på hur jag har mått den dagen. Nej, men så jag är tillbaka här på min gamla kanal. Och ja, det är väl ingen större skillnad. Jag har även inte laddat upp så mycket på sistone och kommer inte göra det. För jag har liksom insett att jag har ställt alldeles för höga krav på mig själv när det kommer till min YouTube-kanal. Att jag ska ladda upp typ en gång i veckan eller mer. Och jag känner mest att det gör inte ens folk som har det här som ett jobb. Och jag har verkligen inte detta som ett jobb. Jag har liksom ett heltidsjobb utöver detta. Som ni säkert vet. Så varför ska jag då lägga ner hela min själ i det. Och försöka få det att gå ihop. Och bara känna att jag blir jättestressad och skit. För att jag ska hinna med min YouTube-kanal. När jag egentligen bara vill ha det som någonting som är kul att göra. Som en hobby liksom. Så ja, det kommer komma videos när jag orkar spela in olika saker. Här på denna sidan så har jag mina vanor. Och här har jag ritat upp olika boxar typ för månaden. Med olika grejer som jag vill komma ihåg att jag ska göra. Och som jag vill hålla koll på att jag har gjort. Jag kör med svamp. Temat här också, så det fick bli lite svampa här emellan. Detta var ju första gången jag gjorde den här, så jag skrev upp så här saker som jag tror att jag har nytta av att hålla koll på. Så jag ska vattna växterna, vitamin D, för jag har D-vitaminbrist, så jag måste komma ihåg att ta mitt kosttillskott eller vad man ska säga. Sen så hade jag ansiktsmask, Instagram, YouTube. Och även att städa. Så jag håller koll på när alla de här grejerna blir gjorda. Och sen längst ner så har jag även en YouTube-box. Och sen en Instagram-box som jag kommer skriva antal följare som jag har just då i månadens start. Och sen antal följare som jag har när månaden är slut. Så att jag kan hålla koll på det. Färdig med denna månaden. Det var allt för denna videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni kan gärna kommentera om ni vill se fler såna här videos. Så kan jag spela in nästa månad när jag gör för oktober. Så kommentera gärna om ni vill se fler. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!